Där kom jag. Ni ska nu få vara med om improvisationsteater. Och vi är Hermarens uppdragsteater. Jag heter Madeleine Hermaren och här har vi Camilla Persson och där är hon och Maria Olofsson. Tack så mycket. Vi ska ställa i ordning lite inför vår scen. Men introducera er lite kort till improvisationsteater. Är det någon av er här som har sett improvisationsteater innan? Härligt! För er som inte har haft den enorma lyckan att göra det så kommer vi nu alltså att skapa inför era ögon direkt ögonblick ur Digidels historia. Kanske inte så som ni var med om dem, men med improvisationsteater. Om ni är jättesugna på att komma upp och känner, för jag liksom märkte lite när vi fick den här introduktionen att många var på väg, några verkade trycka sig väldigt långt tillbaka, så är det ont om skådisjobb, så att vi kommer att hålla fast vid att vara på scenen själva. Däremot så kommer vi behöva er hjälp, för det är ni som är Digidel-experterna, så ni kommer att få ge oss stoffet till scenerna som vi kommer att spela. Ja, just det. Och då är det så att då behöver man en uppvärmd publik. Så att jag tänker att jag värmer upp er lite grann, ja. Så tar vi lapparna sen. Ja, är det bra? Perfekt. Ni kommer alltså inte att behöva komma upp på scenen, inte någon enda av er. Men jag tänkte ändå höra, det kan ju vara kul att lära känna varann. Och det här är Madeleine och det är Camilla och det är Maria. Så jag tänkte om vi lär känna lite varann lite snabbt. Så ni tänker ut vad ni heter i förnamn och så räknar jag till tre och så ropar ni ut det så högt ni kan så lär ni känna varandra. Har ni tänkt färdigt? Vet ni vad ni heter? 1, 2, 3. Dag, hörde jag. Yes. Sen så tänkte jag också kolla så där, för vi improviserar ju och då är det viktigt att veta vilken ålder man improviserar för, så att jag tänkte att ni ska få ropa ut er ålder också. Och då är det inte åldern på den biologiska åldern, utan det är hur gamla känner ni er just nu? Känner ni er som 102 eller 57 eller 25 eller något? Vi ser här. Tänk efter, hur gamla känner ni er just nu? 1, 2, 3. 65. Dag då får 65. Vi prata lite extra högt. Ja, ja. Och tydligt. Ja. Då ska vi se här. Har du en fråga till? Jag skulle vilja veta vad som har varit det roligaste med att vara engagerad i Digidel-kampanjen. Så jag skulle vilja att ni funderade ut det och försöker komprimera det till ett ord. Så prata lite med den som sitter i närheten av er och hitta varsitt ord. Vad har varit roligt att vara delaktig i Digidel-kampanjen? Så där. Då vill jag att ni komprimerar det till ett ord. Och Camilla, du räknar till tre. Ja. 1, 2, 3. Elverk. Jag vet inte, det kanske är så att ni har varit så otroligt laddade så att det har blivit elverk. Hörrni, några av er fick såna här remsor med en fråga på. Det står så här: säg en mening du ofta säger i ditt Digidel-uppdrag eller hör andra säga. Vilka fick såna remsor? Några. Men det var så få som lämnade in dem, så vi behöver lite fler för att kunna göra den första scenen. Så vi delar ut lite såna här lappar och så skriver ni snabbt det första ni kommer att tänka på och sen så fångar vi tillbaka dem. Är ni beredda? Och ni som skrev men inte har lämnat in så kommer jag gå att samla in. Du skriver, okej, nej. Jag förstår. Vill du ha en lapp? Nu måste ni vara lite snabba här. Någon annan som vill ha lapp, kan du skriva en till oss? Ja, det ska du få också. Så skriv det första ni kommer att tänka på. Det är ingen uppsats. Ni kommer inte att få betalt.
iväg skriva en lapp. Där är två stycken saker. Någon som har en färdigskriven. Tack. Denna. Vill du skriva en lapp? Tack så mycket. Några till, va? Ja. Har vi några här borta? Tack. Tack. Ja, tack. Perfekt, vad bra. Så. Så, hörni, då ska vi spela en scen med hjälp av de här lapparna. Och då vet man ju aldrig hur det går eftersom det är improviserat. Men vi gör så här, Maria, ja. Om du drar en lapp här. Då är det sista repliken. Så att då vet ni att när vi drar den så ska ni applådera oavsett om det har varit roligt eller inte. Är ni med på det? Då stoppar vi på oss lite lappar här. Vi kanske inte hinner dra alla, men vi hinner ganska många. Nu fick vi så jättemånga plötsligt. Sådär. Lite sådär. Så, och vi tänkte att vi skulle gå på dejt, är det inte så, Madeleine? Jo, visst. För att den scen ni ska få se nu, där är det två av digidelarna som har lärt känna varandra, men vill lära känna varandra lite bättre, så de ska gå på dejt. Och då vill vi att ni bestämmer platsen. Var ska de gå på dejt? Biblioteket. Jättebra! Vilken begåvad person. Det bästa dejtstället. Jag skulle vilja ha ett namn också, vad heter jag för något? Siv. Och jag heter? Sven. Ja, Siv och Sven. Jag har inte varit på dejt på jättelänge och nu är det liksom dejt med Sven. Och jag vet inte, jag vet liksom inte riktigt vad man ska börja säga. Först har man varit lite så här, träffa varandra lite och sen så tänker jag att det kanske ändå är bäst att säga, hur fortsätter vi? Att om det, jag vet inte, jag har... Jag tänker att det är bäst att inleda med att Siv ringar för de ringar. Då kommer jag ha henne på fall. Hej, hej Sven, hej. Då fortsätter vi. Hej Siv. Hej. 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 Nej men vad roligt... Ja, jag tänkte att du ville väl säkert se min arbetsplats lite närmare. Så att nu är vi här vid HCE-hyllan. Det är min favorit. Mer engagemang behövs från beslutsfattare. Alltså jag tycker det HCE-hyllan ser tråkig ut om jag ska vara ärlig. Det är jag som är ansvarig för den. Men jag har länge tänkt att en insats som behöver göras för det här området är hur fungerar surfplattan? Vad har du med HCE? Ja, men jag tänkte att man kunde bokstavera det genom böckernas ryggar. Då blir det digitalt. Titta, här är en bok som jag tycker mycket om. Den heter... tomt, den hade inget namn. Den heter... Samarbetet mellan studieförbund och bibliotek är viktigt. Det är en av mina favoritböcker. Jag jobbar på ABF. Får jag läsa en rad för dig? Lappar här. Vad händer om jag trycker där? Om du trycker där så tror jag att vad är paddnacke? Jag tycker du är så kompetent och det äggar mig så... Tycker du att jag paddnacke? Vad tycker du att jag ser ut som en padda? Jag tycker det är helt fantastiskt. Din paddnacke är vacker och grön och digital. Så jag har hört många, många olika komplimanger från män. Till exempel en gång var det en som sa digital delaktighet och en fråga om demokrati till mig. Som en komplimang.
Och en gång hade jag en elev som tittade upp på mig över skärmen och sa: jag är dansk och är väldigt inspirerad av er. Oj, oj, oj. Men jag kommer att bräcka detta. Jag ska ge dig ditt livs bästa komplimang, Siv. Viktigt med digital delaktighet. Sven, du kanske kan hjälpa mig. Idag hade jag en elev som sa: förmåga till nytta. Vad betyder det? Det betyder digital delaktighet är en rättighet för alla. Det var det. Myrsteg. Vi tar små, små myrsteg, du och jag, Sven. Gör man när man laddar ner e-böcker? När kan vi träffas? Utanför biblioteket. Digital delaktighet är en rättighet för alla. Digital delaktighet. Åh, herregud, vad det verkar romantiskt att jobba med Digidel. Va? Äntligen får man gå på dejt. Hörrni, jag tänkte höra om det finns... Här är en lapp kvar. Den kan du ta som minne här av det här. Varsågod. Jo, jag tänkte höra, är det några här inne som har jobbat med det här unga hjälper äldre? Du! Vad bra. Har vi en handmick? Där. Här är de. Vad bra. De här ska man hålla så där jättenära munnen på ett konstigt sätt brukar det vara. Vad heter du? Jag heter Josef. Hej Josef, hur gammal är du? Jag är 21. Du ser ju så ung och härlig ut på något sätt. Du, jag tänkte intervjua dig lite grann om hur det kunde se ut när du jobbade med det här. Hur såg en vanlig dag ut? Vad var det första du gjorde när du kom till jobbet? Jag var glad. Du var glad? Var du det innan eller tänkte du så här, jag måste vara glad? Nej, jag är hela tiden glad. Du är hela tiden glad? Ja, underbart Josef. Och sen, vad gjorde du då när du kom till jobbet? Var kunde det vara till exempel? Jag hade ett leende i ansiktet. Ja. Och sen så sa jag hej till allihopa. Till... Var det ofta många eller? Jag var på en träffpunkt. Det var på Macklickan i Örebro. Och det var senare kommer fram och tillbaka. De går till kaféet och dricker kaffe. Och ja, jag var social så här och hälsade på dem och berättade om vad vi gör och varför vi är här. Ja. Vad berättade de om det för dig? Berättade de något för dig ibland? Jo, de berättade deras historier. Gamla historier till exempel. Hur de har upplevt det förut. Vad de har gjort. En har varit polis. Och ja, det är massor med historier. Kommer du ihåg vad han hette, han som har varit polis? Det är en kvinna faktiskt. Hon heter Monica. Monica. Ja. Och du, vad var det du brukar hjälpa dem med? Vad brukar du hjälpa polisen med? Kommer du ihåg? Ja, jag hjälpte henne med att visa henne vart hon bor på nätet, på Google Map. Ja, vad fint. Tack så hemskt mycket, Josef. Tack. Nu ska vi spela. En applåd! Ja. Vi tänkte att vi skulle spela upp det här så riktigt som vi kan. Och då är det en träffpunkt i Örebro. Ja, Örebro. Hur pratar de i Örebro? Örebro. Jag vet inte, hon har ingen dialekt. Josef, vem vill du ska spela dig? Jag eller Madeleine? Jag! Yes! Grattis! Alltså var det mig? Ja, det var mig. Ja. Bra. Idag. Ja. Ja. Josef, jag har varit polis. Jaha, jag kommer från Digidel. Ja. Jaha. Jag kan hjälpa dig om du behöver lite hjälp med internet och så. Jag har varit polis. Ja. Jaha. Ja.
Jag skulle vilja veta lite om internet. Är det något du kan hjälpa mig med? Ja, absolut. Jag är med i Digidel. Så att jag kan en del om det här. Om du kommer fram till datorn. Ja, jag kommer. Jag är på väg. Jag är ju vana vid snabba utryckningar. Ja. Jag har varit polis, Josef. Ja, det här är ett tangentbord. Ja. Ja. Och om det går så kanske du kan släppa rullatorn. Ja. Så kan du, sådär. Vad vill du, håll i rullatorn. Vad vill du se för något? Mig. Eller där jag bor. Jag kan ta en bild på dig om du vill. Så ja, jag vill se det på internet. Ja, men jag kan ta en bild och så kan jag stoppa in det på datorn och så kan jag... Är inte det ont? Nej. Jag bara mejlar den till mig själv. Sådär. Jag kan lägga på en polismössa också. Så. Toppen, Josef. Nu kan jag internet. Ja, och ska jag visa var du bor också. Vilken gata bor du på? Blekingegatan. Blekingegatan. 8. 8 Örebro. Titta. Det är mitt hus. Precis, nu kan du sitta hemma och spana området hemma om du vill. Jag är på internet. Ja. Okej, tack så hemskt mycket. Var det ungefär så där, Josef? Vad bra, vi träffade helt rätt, äntligen. Hörrni, nu har vi en liten scen här, det är inte så ofta vi har det. Så vi tänkte att vi skulle spela den två gånger till, fast i en annan genre eller stil. Ni vet, som Vilda Västern eller komedi eller sådär. Vad vill ni se Josefs dag som? Opera. Opera, finns det fler förslag? Ja, alltså vi ska ha två. Vad sa du? Thriller. Vi vill ha lite att välja på. Jättemånga. Cowboy, science fiction. Vad vill du ha, Josef? Vad vill Josef ha? Tack. Indisk. Någon sån här Bollywood. Ska vi ta en thriller om Bollywood? Yep. Opera är svårt idag, för vi har inte kunnat soundchecka, så det blir lite svårt med sång då. Det blir svårt för er. Ja, det blir jobbigt för er då. Men Bollywood kan vi kanske ha, vi får se. Vad är det jag ska göra? Vi börjar med, ska vi börja med Bollywood? Ja. Det är alltid jättemånga personer i Bollywood-film. I'm from Digidel. How are you, all people? Hello, hello. I'm the snake woman police. Oh, the famous snake woman police. Oh. So, can I show you the internet? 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 Yes, yes. Going bad. I think it's something dangerous in the... No, then no problem, no problem. In the machine. No, no problem, no problem. The evil machine. Is it evil? No, no, no problem. Good karma, no problem. I'm stuck in the machine. I'm stuck in the machine. My fingers are nailed to the Italian pool. La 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 la. I used to be the police. Ha! Josef! I'm Josef. I'm Josef. I'm Josef.
Och nu som thriller. Bara jag, Josef. Monica! Ingen fara. Ingen fara alls. Jag kommer från Digidel och jag är här för att undervisa internet och såna där grejer. Så om du behöver hjälp med något så. Välkommen hit. Vi har haft besök av lite andra från Digidel. Jag vet inte om du har träffat dem. Alltså, det är liksom ingen i min grupp kvar. Nej, så kan det ju bli ibland. Ja, jag vet inte, de är väl sjuka eller något. Internet kan ha en uppslukande effekt. Ja, fast jag är glad ändå. Alltså, jag är liksom alltid glad. Så jag bara, och, nej, men vad vill du göra för något? Jag skulle vilja se något roligt på internet. Ja, det finns en sån här YouTube-klipp som är jättekul faktiskt. Ja. Det är så här tant som blir vägdragen av en jättestor hund. Det är roligt. Ja, här är nu, det är lite långsam uppkoppling här på återträffen. Ja. Men nu är den snart här. Ja, nu ser jättebra ut. Vad gör du? Jag tittar på den här lilla katten. Din hund. Ja, de är så lika nu för tiden. Ja. Den skulle jag vilja se. Ja, där ser du den. Så. Ja, nej, men det är jättekul att jobba på. Förlåt att vi hade ihjäl dig, Josef. Det var bara på skoj. Så, vi ska titta in lite mer på en av de här situationerna där Digidel-eldsjälarna hjälper någon som behöver hjälp med att bli uppkopplad och få koll på internet. Den här scenen kommer vi göra i två versioner och vi skulle då behöva hjälp på hur lär man någon som inte är så kunnig på internet på bästa sätt. Det ska ni få berätta för mig. Och hur gör man det på sämsta sätt? Vad har man för egenskaper som kursledare? Bästa och sämsta. Så har ni några förslag? Hur är man en dålig? Hur gör man det dåligt när man ska lära någon? Om man ska lära någon. Fort. Alltså hetsa folk. Acceptans. Prata otydligt. Tack. Inspirerande hade jag. Utan uppkoppling. Fler positiva. Hur är man? Bra. Lugn. Ja, fler förslag. Vad säger ni som experter? Vad föreläser bara? Positiva. Är det? Det är positivt, systematiskt, eller? Ja, då ska ni, systematiskt har jag som bra här borta, Madeleine. Har ni några, finns det fler förslag? Hur är man dåliga egenskaper? Dåligt sätt att lära någon något? Ja. Fler tips. Hur lär man ut på bästa sätt? Fler? Pedagogisk. Tack. Vad sa du? Camilla, hur ser det ut för dig? Ja, jag har bara en kvar. Inlyssnande fick du som bra härifrån. Ja. Thank you.
Då tänkte vi börja och visa en riktigt dålig person, eller ja. Hur? Var är vi någonstans? Var kan detta utspela sig? Ett bibliotek? Hej? Förlåt. Wayne's Coffee. Wayne's Coffee. Ja. Ja. Jag håller till där och där får man komma om man vill ha support och ha någon fråga kring internet. Det börjar med inget tålamod. Det börjar med ett dåligt sätt. Ja, kom in, sätt dig. Var är datorn? Nu ska vi sätta igång. Du är från DigiD, eller? Ja, jag såg att du liksom var förvirrad. Så att jag vet att vi hinner inte presentera oss, utan vi kör igång nu direkt. Jag måste gå nu. Använda datatermer. Ja, okej, jag hinner lite till. Mm. Ja, men om du trycker på CTRL så kommer du på HTML och sen så www vidare in och så hashtag och så klickar du dig till en länk vidare in till Interwild World Watch. Ja, okej. Okay. Gör det så kan du fråga mig sen. Hetsa. Gör det. Gör det. Jag säger gör det. Jag gör det nu. Kom igen. CTRL. Kom igen. Gör det bara. Gör det. Kom igen. Föreläser bara. Ja, jag vill att du slutar att göra någonting själv. Aha. Och så bara lyssnar du på mig så ska jag berätta lite om internet. Prata otydligt. Internet har flyga som tror man hör. Så jag tänkte fråga när man ska mejla. Jag föreläser nu. Man trodde först att inte man flyga, att det inte skulle bli något med det. Men det har jag har fått ett mejl som jag kan inte öppna inkorgen. Hur gör jag då? Uppkoppling saknas. Hur gör jag då om jag vill titta på det här mejlet? Ja, men jag ska visa dig. Om du går och klickar där på, det ser ut som en liten brevlåda eller ett brev. Ja. Inget tålamod. Tänglig uppkoppling. Nej, vad helvete, ingen uppkoppling. Har du snott uppkopplingen eller? Va? Du får ju komma hit med egen uppkoppling, annars så kan jag ju överhuvudtaget inte. Men ska jag stå för uppkoppling? Prata om allt som kan gå snett. Alltså, jag vill att du är väldigt varsam, för nu har vi fått några sekunder av uppkoppling. Men om du gör det minsta fel så raseras hela internet. Ingen i världen kommer att kunna använda sig av internet. Varsågod och försök, men tänk på att det är nu du bestämmer om världen ska ha internet eller inte. Om du gör någonting. Kan jag dubbelklicka eller ska jag enkelklicka? Varför har du ej gjort hemläxan? Ska jag dubbelklicka eller enkelklicka? Det skulle du veta. Om du hade gjort hemläxan, kärring. Tack. Tack så mycket. Det var hemskt. Ja, så har du såklart aldrig sett ut i närheten av en digidelare. Utan nu ska ni få se hur när allting är toppen och fungerar strålande som jag utgår från att det alltid gör. Så här är bästa. Och du börjar lugn. Ja, hej. Det är så att jag har ett mejl och jag kan inte öppna. Hej. Välkommen. Ja, för du är ju digid, alltså jag har ju träffats förut. Och det är det här mejlet, alltså jag har jättebråttom med att läsa det här mejlet. Ja. Acceptans. Och jag är här för att hjälpa dig oavsett var du befinner dig på internethimlen. Jo, det är så att jag har glömt lösenordet, så jag bara tänkte höra om du kunde hjälpa mig hur man gör när man får ett nytt lösenord. Jag förstår att du har glömt det. Och det är helt... Så kan det vara. Det kan vara så. Det behöver du inte känna dig dum över alls. Bjuda på fika. Jag har bakat 7 sorters kakor här och 3 tårtor. Jag tänkte att vi skulle börja med det. Jag tänkte att jag skulle bara vilja kolla det här mejlet. Lite tårta. Tack. Du tror inte att vi skulle bara kunna kolla det här mejlet? Tångkakor. Jag tycker själv att man är... Du bakar alla de här själv. Tålamod. Tror du att vi kan öppna? Vi kan öppna. Sådär, så öppnar vi.
Och du tar det i din egen takt. Så bara titta in vilken knapp du skulle vilja trycka på. Så nu är jag framme här. Och nu då står det så här, du lösenordet. Och nu är det spärrat. Och jag måste skicka till min mail. Jag vet inte hur man gör. Inspirera. Och jag vet inte hur man gör. Så bara kan... Och då ska du se att här har du små figurer som hoppar runt den lilla brevet. Du kan tänka det i alla fall, va? Ja, men, har du något förslag på ett enkelt lösenord som man kommer ihåg? Ja, katt tänker jag. Ja. Eller varför inte ta en dikt? Jag brukar ta en dikt. En liten haiku eller en sonett av Shakespeare. Alltså jag måste in på den här mejlen nu. Det är ett jätteviktigt mejl. Pedagogisk. Det ska jag hjälpa dig med. Ja. Varsågod och tryck där så kommer du att se. Ja. Och nu? Nu, titta! Nu kommer ett lösenord här. Ja. Och vad gör jag med det? Lyssna på behov. Vad skulle du vilja göra? Ja, men jag vill bara att det ska gå fort! Jag vill att det ska gå fort! Jag vill att det ska vara öppet nu! Ja. Jag blir galen! Jag måste svara på det här mejlet! Ja. Glädje. Jag hör vad du säger. Och nu svarar du på mejlet och så åker vi tillsammans ut i cyberspace. Sista scen så vill vi tacka så hemskt mycket för oss och önskar er en fortsatt underbar digidel delaktig dag. Tack så mycket! Stort tack, hallå! Stort tack, Hermedéns uppdragsteater. Strålande. En applåd till.